Ja, jag skulle ju börja då ta reda på vad IRC är för någonting. Men jag tänkte först ge lite kommentarer på rena utseendemässiga grejer som delvis i och för sig handlar om interaktionsdesign också. Och som vanligt när man gör sånt här så får ni ta kommentarerna med en nypa salt och de är ju subjektiva, inte exakta på något sätt. Men det jag upplever i alla fall, det är en snygg design, väl spacad och sådär. Men jag upplever att den här sliden är jättestor och att den egentligen inte bidrar till min upplevelse så mycket. Jag betraktar den som reklam och tittar inte ens på den. Utan jag ser den inte ens, utan jag börjar direkt att scrolla ner hit. Så jag skulle vilja minska den. Eller helt stryka den kanske. Det är ett alternativ. Jag tycker att det här, important dates, är det som är centralt och är det som bör ligga i en av de här slidesen kanske, eller alternativt under. Jag vet inte hur ni vill lösa det, men för jag har lite problem med sådana här stora sliders som tar upp så mycket information. Den av de här tre som dock är relevant, det är den här tycker jag. Den är snygg. Och den bidrar med någonting som man gärna vill besöka. Så det finns ändå kvaliteter i det. Sen så när jag scrollar ner här så kommer jag till de här fyrkanterna. Som där jag inte vet vad det är i dem förrän jag håller musen över. Det är dålig interaktionsdesign. För mig är det också bara reklam så jag scrollar förbi. Mitt förslag är att ni helt stryker dem. Mycket bättre är att istället flytta upp de här. De blir i och för sig komplement till den övergripande navigeringen där uppe. Men tillsammans med de här boxarna här så tror jag att ändå det ska ge ingångar. Alternativt att ni gör om de här med bakgrundsbilder i det här formatet på något sätt. Men så att jag liksom inte behöver hålla musen över för att se vad det jag kommer. Webdesign är ingen gissningslek. Och som brukare, jag tycker det är helt värdelöst att se detta. Det är fina bilder, men ger mig som besökare ingenting. Det jag är här för är att ta reda på vad IRC är. Och den här bilden är liksom, eller hur äkta eller bra bilderna än är, så är jag mycket mer aktionsorienterad när jag kommer hit. Så. Samtidigt är de här välgjorda. Här nere är det väl ingen direkt att kommentera. Om vi då går till About Iris, så kan man väl säga att all text genomgående behöver kortas ner. Jag skulle gärna se att texterna var kortare. Jag vet inte, nu kanske det är så att ni inte har skrivit texterna och att det kommer nya texter. Men generellt sett så behöver texterna vara kortare och upppunktade, gärna punktlistor. Sen när jag går upp i menyn här så klickar jag nu på den här. Men på första. Men om jag klickar på Iris 16 så ligger det en massa text här. Och det kanske någon läser, jag vet inte. Kruxet är lite med de här att det blir både en huvuddel och en undersida som man kan klicka på. Jag är lite osäker på. Först blir jag lite förvirrad, helst när jag kommer till sådana som sådana här då som har en undermeny. Alltså det är inte helt tydligt att detta är en egen meny och att det finns under. Det där är ett vanligt problem, men ja, ni får göra vad ni vill med den informationen. Jag vet inte om ni fattar. I alla fall. Så kortare texter när man har. Det är liksom inte bara därför man är här. För att läsa om det. Utan jag skulle säga att man oftast går till Call for Papers. Och ser vad är detta för en typ av konferens. Och då blir det alldeles för långa radavstånd här. Radlängden. Det behöver vara kortare punktlistor. Och väldigt tydliga nyckelord. Som man gärna fetmarkerar så att man snabbt kan skanna sidan. Paper submission, det är ju bra. Sen så kan man säga någonting om mer om EasyShare här. Bara att det inte bara är en länk till en annan sida. Men. Nu när jag tänker efter och jag liksom klickar mig igenom detta då. Så skulle jag gärna se att den här informationen som registrering. Att det är hellre gärna låg på. Alltså att det fanns information här, inte bara en ruta som jag behöver klicka i. Att,
kan man inte säga någonting informativt i de här stora rutorna. Jag vet att man vill ha mycket luft och sådär när man designar. Men det tror jag hade varit fiffigt. Bra. Ska vi se. Jag ska gå tillbaka och se vad det var ni ville veta mer. Men den hade vi klickat upp här någonstans. Tjuff, här. Så, jag har gått igenom lite grann där uppe. Nu ska vi se. Hitta information om vart i landet konferensen äger rum. Det har vi sett. Karta fanns. Okej, och hitta. Det är tre olika scenarier där. Men fokus är ändå på att hitta. Och sen så kommer frågor. Jo, men alltså det är inga problem att hitta det. Det är navigationen som är lite dubbel där uppe. Nu ska vi se. Alltså ni vill ju fånga upp CTA där. För det är klart, ja. Nu ska vi se. Nej, alltså... Just det. Jag tror så här. Sidan är bra. Den gör redan svar. Det är ingen som kommer hänga här speciellt mycket. Och de konferensbesökarna, de kommer hit och vill ha reda på datum när konferensen är. När det är olika deadlines och vilka keynote speakers. Alltså vilka som är inbjudna talare. Jag tror framförallt det. Sen kanske också temat. Sen är det också jätteviktigt var någonstans detta är. Man vill se att det är en schysst miljö. Sådär då. Ni kommer också behöva... återigen då. Ni måste ha någonstans att visa nyheter. Jag kommer hit. Vad har hänt sen sist? Vart visar ni det? Det finns ingenting. Och det är det som ska ligga här. Ni måste kunna kommunicera med användarna. Det är en viktig call to action. Alltså att ha högt upp på första sidan. Alltså att... Ja, just det. Men det är hit jag går för att få reda på nyheter. Nu säg att konferensen har ett ändrat datum eller att ni flyttar fram publiceringsdatumet. Ni har ingenstans att visa det på sidan. Det måste ni fixa. Sen så tror jag också när man har väl har varit här, det vanligaste och det ni också bör göra och det ni bör föreslå till de som fixar sidan eller till de som ansvarar för det här, det är en mailinglista. Att innan man registrerar sig för konferensen, att man ska komma eller att man submitter ett paper, så kanske det är så att man bör ha en mailinglista som man kan anmäla sig till för att nå ut med mer information. Det finns i och för sig en sån mailinglista redan, men ändå så kanske det är en relevant funktion, tror jag. Sen så kan man också tänka sig, alltså det här är ju... Konferenssajter har sett väldigt lika ut och de har varit ganska homogena, eller man säger inte så utforskande. Man kan ju tänka sig att man publicerar en hashtag, man diskuterar en Facebook-sida, en Facebook-grupp, en LinkedIn-grupp eller en Facebook eller en LinkedIn-sida på något slag, på något sätt. Fundera lite på den typen, alltså att fånga upp människor på det sättet då. Annars så är det liksom, jag har ingenting att säga om layouten som sådan, jättesnyggt. Det är lättläst, men det är lite långa rader på sina ställen. Korta ner texterna, punkt upp dem. Så här, det är liksom så som det bör se ut. Man kan snygga till punktlistorna liksom. Och de här typerna av länkar till sociala medier, vi vet att de inte funkar. De är alldeles för små, de ligger inte anslutna till någonting. Jag fattar inte ens vad som händer när man klickar på dem och sådär. Vill man ha en dela-knapp eller någonting, vilket det man bör ha, då ska det ligga direkt i anslutning till den texten som ska delas. Ni pratade om sitt call to action förut. Så har man till exempel den här call for papers, då ska det ligga liksom en dela-knapp här. Rekommendera, eller recommend, eller vad det kan stå på den engelska, eller share. Den ska ligga liksom direkt i anslutning till det här, inte här nere. Ingen kommer någonsin klicka på en sån knapp där. Så nyhetsbrev, att flytta upp rekommendera-knappar, typ som vi... En sån här, recommend, som ligger direkt i anslutning. Dela chansen att någon faktiskt delar det här på Facebook ökar jättemycket om man placerar dela-knappen direkt i anslutning till textslut och inte här nere. De här är värdelösa, ingen har någonsin klickat på dem. Ja, det var några snabba kommentarer. Hoppas